På er, ja, precis. Ja. Jag tror faktiskt att jag har en hel del. Som ekonomijournalist så skildrar man ju finansvärlden. Och finansvärlden bygger väldigt mycket på att man ska försöka få skapa ett förtroende. Och då handlar det mycket om att bygga upp en kuliss och spela olika roller. Man kan inte alltid säga som det är och så. Man vill att människor ska ha förtroende för, liksom, för till exempel banker och för hela systemet. Och som journalist så skildrar man ju det här. Och det tror jag finns faktiskt vissa likheter med teatervärlden på det sättet. Ja, om man kommer till en stad så, om man tittar vilka är de pampigaste byggnaderna, så kanske har det traditionellt varit bankpalatset, den stora banken i staden, och kanske teatern och i viss mån kyrka. Och det tror jag, det är ingen slump, utan ett palats med liksom mycket marmor så här, det får ju människor känna sig lite små och lite underdåniga och sådär. Och det är nog precis där bankmännen vill att man ska vara. Jag tycker oavsett vad det handlar om så kan det alltid vara bra att börja från början och ställa de grundläggande frågorna. Jag brukar säga att det bästa åldern är kanske vara 5-6 år, för då vågar man ställa de här frågorna som kanske ingen ställer när det är presskonferens på Riksbanken. Och när jag började nysta det här med vad är pengar, så visade det sig att det fanns en röd tråd, nämligen hur pengar blir till. Nämligen att de blir till i banker och när banker utlån. Och en koppling till faktiskt den finanskris som vi fortfarande är inne i. Så att jag tycker det är alltid bra att börja med de grundläggande frågorna. Förhoppningsvis kommer man komma hem lite klokare, men säkert med en del frågor också. Det är lite grann min ambition när jag skriver i tidningen, att jag vill liksom skapa eftertanke hos läsarna och stimulera till att man själv intresserar sig för ekonomi och själv tar reda på saker och inte bara köper allt som bankekonomerna kanske står och säger i TV. Utan jag tror att ekonomi är någonting som verkligen angår alla. Ja, i hans bok så får man följa en ung man som liksom blir introducerad till bankvärlden och även de regler som gäller i bankvärlden och lite grann också den kuliss som bankvärlden är. Och i mina texter så kanske jag bygger lite grann vidare på det och sätter det i ett större sammanhang. Och vad innebär det här för världsekonomin och hur hänger liksom fenomenet banker ihop med vad som har hänt med vår ekonomi och den liksom, faktiskt den livsstil vi har idag.